Entschuldigung. Redan och sen alltså. Här kan han... Åh, han var rädd. Han var rädd. Stig var rädd. Kan vi se vad som kan hända nu då? Viktor, vi kör igen. Vi ska röra oss nu. Yes. Tack som fan. För det är bra turde. Bra kämpad också. Jo, tack för att ni kom. Vad sa du? Tack för att ni kom. Det är klart. Var det gött. Var det. Så gött. Tack för det då. Han är helt sjuk idag alltså. Han dubbeltrestockar mig idag. Alltså, gjorde han det? Ja just det, det sa han. Men det var kul. Det gjorde ont. Ja, han tvåstockar mig nu. Det är inte vad vi kan säga. Nej. Han spelar oss som fan. Ja. Tack så fan för ett grymt event i vanlig ordning. Vad sa du? Tack för det då. Jag vet inte. Fan, vi får aldrig mötas för att känna. Nej, fan. Vi får se dig nästa gång kanske. Ja. Nu fick jag möta äntligen Dragge så... Ja, du fick göra det. Ja. Ja. Det var jämt som satt. Vi får ta någon friendly snart med dansar. Tack för det, man. Ha det. Jag alltid tror det. Tack för det. Uddevalla gänget drar härifrån nu. Det var kul att de kom. Tillbaka till gamet. Det verkar vara even. Det känns som att... Om du så har koll ändå på Stig. Han låter honom inte bara gå loss. Ska vi se vad han kan göra. Oh, bra, bra counter. Han måste köra lite mer aggressivt nu innan Arsene tar slut. För det är hans chans nu för att ta stocken. Kan han? Nej. Jag trodde han skulle gå ut och edgeguarda. Han vågar inte. Han var rädd. Och när man blir rädd så finns chansen att någon reversar den. Och det gjorde Stig. Oj, oj, oj. Det var vågat. Ibland är det bra att vara rädd. Oj. Fint av Stig. Men nu har Monduso Arsen. Så kanske kan han få det här stocken som han borde ha tagit förut. Åh nej. Kan han? Innan Arsen tar slut. Det ser inte ut så. Shit. Nu. Kom igen. Nej, det är synd. Han vågar inte gå ut. Han borde väl kunna gå ut med en nair. Eller någonting. Oj. Elegans. Är han? Ja, han är död. Två stock. Stabilt som fan. Stig är riktigt farlig då alltså. Jag tror han vill fucka klacken. Det är musik nu som väljs. Jag vet inte vem det är som väljer, men det är någon av de två. Fire Emblem ID. Viktigare än att välja banan nästan ibland för vissa. Nu kör vi. Stig har en hyllning till Joink i sitt namn. Kan vi se här. Han håller i center stage. Kan han fortsätta hålla? Bra! Han behöver göra mer damage. Kan man du så få... Ja, nu kan han göra mer damage om han lyckas komma tillbaka. Oj! Ja, den recoveryn är tyvärr lätt att two-frama. Kan vi se om han... Åh nej.
Mycket fint, mycket fint. Bra, kan han fortsätta? Nej. Ulf, han kommer lätt ner till marken alltså. Ja, kan han? Nej. Kanske hade det varit en bättre med en air eller något. Eller en bear. Aj, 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 aj. Farligt. Om du så borde dra mer nytta av Wolf's recovery. Exploita den. Han är lite för försiktig där. Joker borde kunna contesta den, tycker jag. Let's go, take chase. Här då. Kan han? Ja, nej. Ingen two frame där inte. Känns som om du så gett upp. Oj, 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 det har han inte alls. Bra tech där alltså. Stig! Det där var äckligt. Jävla upsmash alltså. Det som är bra i alla fall att matcherna går snabbt så att Monduso hinner med sitt tåg. Eller så vänder Monduso nu. We don't know. Det är hans chans nu i alla fall. Det är nu eller aldrig. Final Destination dessutom. Det är på allvar. Det känns som den här banan är rätt så bra för Wolf. Jag vet inte hur det är för Joker om jag ska vara ärlig. Jobbigt med de här lasrarna som står i vägen. Man tvingas till att hoppa, men Wolf är beredd. Ja, bra försök till att få han att missa sin overshoot. Oj! Nej! Ut! Du har en disjoint! Våga! Eller har jag fel? Fint, fint, fint. Nu så. Ja, bra, bra, bra. Mycket bättre match av Monduso. Även... Oj. Han använder sina disjoints väl. Fin dubbelbacker. Bra. Nej! Han har inte gjort en enda edge guard. Han använder bara knappt guns. Han vågar inte ens gå ut med gunsen. Nu, bra. Nej! Kan han? Ja, där. Nu så. Det är det han behöver. Stabilt. Oj, oj, oj. Fin jävlock. Bra counter där. Får han landa? Bra. Staffar ut då. Center stripe is mine. Ut. Nej. Han borde i
my opinion så borde han göra mer skada på den där. Jag bär sig tack. Stig tog den här. Det kändes ändå stabilare för Monduso nu i slutet. Han behövde komma ut och våga fucka hans recovery mer. Yes. Det är Grand Finals mot Klacken.